Står jag här med segerherrarna då i juniorklassen. Det är Hampus Falk och Linus Fast då. Ja, hur har dagen varit? Vart fint. Svårt att hitta början. Men annars var det fint faktiskt. Ja, har det varit några intermezzon med cyklar och sånt eller? Ingenting. Flyter på bra. Ja, det är bra. Hampus? Nej, det har funkat jättebra. Inga burpar eller någonting. Det har flytit hela dagen. Har ni kört den här tävlingen förut? Nej, första gången. Inga svårigheter alltså på banan? Nej, någon backe som var lite knölande och stod lite folk i. Annars var det rätt lätt. Mm. Vad, hur, har ni, är det ni som brukar köra i team eller brukar eller bara tillfälligt? Vi har kört ett par lagtävlingar ihop har vi gjort. Annars brukar köra lite blandat folk. Ja, och det brukar gå så här som ja. Det gjorde idag eller? Ibland. Hade ni koll på dem som var tvåa och trea efter det eller? Första varvet så gick det väl så där. Lotteria tror jag kom in. Sen åkte ju du ut. Ja, då låg jag bakom Orheim. Men han ramlade där uppe på gärdet och åkte jag om honom. Sen så klippte ju Linus. Sen mitt tredje varv, eller andra varv så åkte jag, gick upp i ledning. Ungefär åkte jag med din dal där. Sen har vi hållit det hela tiden. Ja, det har ju varit lite förrädiskt ute på fälterna. Ja. Runt där det är lite fruset under och lite lera uppe på det. Men ni har klarat det bra. Ja, det kändes någon gång att det var. Det gick att köra kul. Det gjorde det, ja. Ja, ni har åkt odubbat förstår jag, eller? Nej, inte idag. Inte idag, nej. En del har ju faktiskt gjort det. Ja, på vissa ställen gick det åka, men som sagt, hjärna var ju väldigt fruset. Var det. I skogen hade det gått utan, faktiskt. Ja, hur ser framtiden ut för er två här nu då? Ni kommer ju fortsätta åka junior i nästa år, eller? Ja, jag är bara 19 än så länge. Mm. Så det blir ett par år till. Ja, och Hampus? Ja, jag är också bara 19, så det blir ju att hugga i junior ett tag till. Ja, blir det lite EM och sånt också? Ja, kanske. Om man får lite hjälp kanske det blir. Mm. Det är lite dyrt att åka om man inte har någon hjälp. Mm. Vi ska försöka åka, alla ska vi försöka göra. Alla EM-tävlingar där. Ja, kommer du åka för Team Husaberg? Ja, det är klart nu är det. Ja. Är det då Team Husaberg Sweden eller? Ja, det är det. VM, det är alltså gå klart skolan först innan vi satsar på VM. Ja, jag vill säga stort grattis till den här segern idag. Nej, och tack. Lycka till i framtiden då. Mm. Thank you.
de fem pristagarna i juniorklassen. Det ser bra ut.